God kväll allesammans, hade jag fått säga god natt nu. Klockan är så pass mycket. 10:02. Idag så har jag jobbat upp till Falköping, hade lite rast. Passade hem till Göteborg. Sedan jobbade jag upp till Skövde och passade hem därifrån. Och så precis innan Göteborg så, den tidtabellen är ganska luftig. Så att när vi kom till Alingsås så har vi ungefär 45 minuter på oss att ta oss till Göteborg istället för 30 som vi brukar ha. Och då fastnade vi någonstans på vägen och fick stå i typ 20 minuter bara för att vi var tidiga. Ja, sen blev vi sena in till centralen bara för det. Mm. Ja, så kan det också gå. Men nu är jag i alla fall hemma och ni ser säkert på mig, jag är så sjukt trött. Så det ska bli kanonbra att vara ledig imorgon. Så jag ska passa på att dra mig till gymmet. Det kan behövas. Åh, herregud. Mm. Nej, men det var bara det jag skulle säga. Jag har jobbat lite väl intensivt här nu de senaste veckorna, så att kroppen har inte riktigt lika mycket kraft som den borde, så jag får återhämta mig här nu i början på juli och hoppas att jag får jobba ganska bra, men inte så här hysteriskt många pass som jag har gjort nu på sträck, för det är grejen till att. Men ha det så bra allihopa. Sov så gott.